Bergmans telefonsvarare. Varsågod. Nej, jag är en passionerad telefonpratare. Och det är inga små samtal. Det är en väldigt praktisk anordning. Därför att det finns inget tvång från någon deras sidan. Man kan sluta ett samtal. Eller den andra kan också sluta ett samtal. Precis när det känns lagom. Du vet som du är, din stackare. Jag vill aldrig gifta mig med dig. I telefon, särskilt med det här vänstra örat, så kan jag höra en skiftning i ett tonfall som kan, om jag sitter mitt emot en människa som jag sitter mitt emot dig nu, så kan ditt ansiktsuttryck, det kan du kontrollera mycket bättre än du kan kontrollera din röst. För rösten är mycket mer elementär i sitt sätt att uttrycka sig, och framförallt är den mycket mer omedveten om att din röst uttrycker en stor skala man kan tolka. Telefonen har en sorts vänlig anonymitet i hela situationen som jag tycker är bra. Bergmans telefonsvarare. Varsågod.